Annika och bor här i en by på landet mellan Huskvarna och Gränna i Småland. Den här kanalen handlar mycket om trädgård och sånt den här tiden på året. Men även lite om stickning som är ett av mina många intressen. Och det kommer lite grann på slutet. Så ni som väntar på det, ni ska snart få se. Så antingen spolar man fram om man vill se stickning eller också så tittar man på alltihopa. Och jag har köpt mig en ny leksak. En kompostkvarn som ni såg mig här strax innan börja använda. Och nu så har jag tuggat sönder det som jag hade här på tomten. Det var en del nedvattenskott ifrån äppelträden som har legat sedan i fjol. Mycket har jag använt till tomaterna som stöd, men jag hade en del kvar. Så det har jag tuggat sönder här nu. Det är väldigt skarpt solljus, men jag hoppas att det kommer lite moln här. Det är sån här växlande molnighet idag. Och kom faktiskt lite regndroppar förut också ett par gånger medan jag höll på. Så då satte jag över plast över maskinen här för att det inte ska bli några vatten i maskineriet. Det blåser och jag hoppas att det inte blir allt för brusigt. Och ibland så kommer det bilar på vägen. Så man kanske inte ska sitta med hörlurar, utan det är bättre att lyssna direkt från mobilen eller plattan eller datorn eller vad du har. Den här kompostkvarnen köpte jag på Biltema. Och det råkade bara bli så därför att det fanns såna hemma. Jag behövde inte vänta på leverans. Och jag köpte sån här mittemellan prisläge, inte den billigaste och inte de dyraste. För att jag vill ju att det ska hålla i alla fall. Ni såg ju också i inledningen att jag har fått klart uteplatsen här i hörnan. Jag har en snäll granne som tycker det är roligt att hjälpa till, så att han har hjälpt mig att lägga plattorna här. Det här är marksten som jag hade. Jag hade det framför ingången innan jag byggde till huset här. Förra året. Så det har vi, plockade vi upp då, och så fanns det en del kvar i boden också. Och jag har faktiskt mer sten kvar, så att det räcker sen att lägga lite framför nuvarande ingången också. Men det här känns jättebra att ha fått en uteplats. Och jag har ju en del pelargoner så här som inte riktigt har kommit igång än, men sommaren är ju inte slut. Så att det kommer att blomma mera så småningom. Nu har det varit ganska regnigt i några dagar, som är jättebra. Man kanske ska ha någon klematis också som klättrar i hörnet där eller något sånt. Man kan ju ha en i kruka, för jag kan nog inte gräva ner där, för nu är det ju grus och sånt. Så att det är lite svårt att få ner den i backen där, tror jag. Ja, om jag gräver djupt så kommer jag ju förbi gruset. Men man kan ju ha klematis i kruka också.
Så att det kanske det blir så småningom, så att man har någonting som lyser upp lite mera där. Ni kan försöka lite mera hur jag tänkt. Kantstenen här, det är ju sånt här som man kan bygga mur av. Man kan stapla dem på varandra, men det behövdes bara en sten för de är ganska höga. Och så har jag tänkt att sen när det fylls på med mera jord här, så i de här kilarna så skulle man ju kunna ha till exempel krypmynta eller någonting som blir lågt bara. Men som blommar lite grann. Eller är det något sånt här annat som man kan se hänger ner på murar och så. Ja, vi får se. Någonting som blommar kanske. Och sen ska vi ju gärna till lite mera där. För att det är ju meningen att det ska vara handikappvänligt. Det är ju så jag tänker hela tiden här. Dels för min egen skull om några år. Och så har jag ju vänner som redan nu är i behov av rullator och sådär. Så att det ska fyllas upp här med jord. Så att det bara blir en liten svag lutning här. Så att det ska vara lätt att komma upp och inte bli något trappsteg. Sen nu i veckan så kommer det ett lastbilslass med jord. Och ska tippas här. Och sen så ska det bli en plan yta här där man lättare kan sitta med trädgårdsmöbler också. För man vill ju ha lite olika sittställen och då passar det ju bättre att ha hammocken här till exempel. Och då så ska vi mura upp en liten stödmur. Så där ser stenarna ut som jag hade runt kanten där på, i hörnan. Och då ser ni att det är som en liten klack så här, så man behöver ju inte mura utan man lägger de här åt andra hållet. Och så blir det liksom en liten lutning då på muren. Så det är att jag börjar att gräva här snart. Gräva ner sten. Jag börjar med att tippa det här fliset i den här bädden som är för hallonen. Jag har ju väldigt massiv lera här och det är svårt att få hallonen att trivas. Jag vill ju hemskt gärna ha mycket bär i trädgården, men tyvärr så är det svårt med hallon medan andra har problem med att de sprider sig för mycket. Så har inte jag sådana problem. Jag tar och fyller här nu. Alltså fliset, det tar ju kväve, va? För det lagrar kväve och så ger det tillbaka det så småningom. Men om man sen köper lite ensilage av någon bonde i höst så tillför man ju mycket kväve också och på så sätt så kanske det kan gå bra ändå. Och så tänker jag att när jag sätter hallonplantor nya, då så fyller jag på med jord runt omkring dem precis då, va? Jag har ju lagt, som ni ser då, papp här i botten. Och tidigare hade jag bara, ja, jag hade papp då också, ja, i början. Och halm på och sådär. Men jag ska fylla på med tidningar och lite sånt här kring plantorna som fortfarande finns kvar och lever. För det är ju väldigt mycket ogräs så man får försöka att kväva där lite försiktigt runt omkring sådär. Ja. Så att det blir nog mera flisande idag om det inte blir mera regn. Ja, här är det grönt. Och blåser inte så mycket heller. Jag berättade ju förra gången att jag av misstag har satt squash här inne. Trodde det var gurkplantor. Men jag har ju några gurkplantor också. Men ni ska få titta på, för det är, om det är två eller tre som ser lite konstiga ut. Ja, det är faktiskt tre stycken. Och det är ju stora fina blad här. Men ni vet ju att här ska ju tillväxtpunkten vara. Och någon måste ju ha förstört här. För det kommer ju inte ut någonting. De brukar ju komma med revor och sånt. Likadant där. Och ja, och där. Det är
tre stycken som är såna. Så egentligen är det väl bäst att riva bort dem. Det blir ju ingenting. Sen har jag satt lite gurkor lite senare här nu. Så de sätter nog fart. Och det är väl både någon frilandsgurka och så är det sån här Beit Alfa slanggurka också. Ja, skorsen växer i alla fall och blommar. Men det mesta är hanblommor. Och det ser man på att de ser ut så där bara. Om de tittar på blomfästet där. Medan, då ska vi jämföra, här har vi en hornplanta. Och där är det då redan ett ämne till en skors. Och nu vet jag ju inte hur det är med pollineringen här inne. För om den inte blir pollinerad, då blir den som att den liksom, ja, lite ruttet i kanten, yttre kanten. Så det blir liksom ingenting av det. Men jag hoppas att det finns lite spåkryper i alla fall som gillar blommor. Och här har vi melonerna. Jag har ju inte sett att det har bildat någon frukt, något fruktämne. Jag har inte kollat igenom dem så, men det är kanske lite tidigt och jag måste nog läsa på lite grann. Sara Bäckmos melonutmaning om hur man ska göra, för man ska väl toppa dem så småningom, va? Det ska i alla fall inte bli hur många fruktämnen som helst, för då orkar de inte att växa färdigt. Sen har jag lyft in en klematis här som jag hade i kruka. Den skulle kunna vara på uteplatsen sen, men ja, jag tror den får vara här nu i alla fall. Här ute så börjar koltälten nästan att sprängas. För att det är stora blad. Som idag såg jag faktiskt den första kolfjärilen som seglade runt här. Så jag gick och kollade så att det var stängt ordentligt så att de inte kom in någonstans. Ja, jordgubbslandet har jag inte rensat klart för det är så mycket fingerborgsblommor där. Så att eftersom jag ska lägga ner det här sen och flytta jordgubbarna någon annanstans så lägger jag inte ner så jättemycket arbete på det nu i år. Här har jag rensat lite mera. Här blommar snart oregano, det är en stor dörr. Där har jag ett par pinnar som jag kan flisa. Jag trodde de behövdes där för att stötta upp, men det räckte med det armeringsnätet där. Och faktiskt så tror jag att löken blir väldigt bra i år. Jag har haft misslyckats med löken i år, eller inte i år, ett par år kan jag säga. Men nu verkar de bli stora och fina. Och än har de ju inte vissnat ner, så nu kan de tillgodogöra sig det här regnet som har kommit. Toppen! Ja, så kommer en katt och jamar här. Och här växer det ju för fullt också. Jag måste börja och plocka upp lite mer morötter. Och så jag åt lite gulbetor här en dag till, kokade till middagen. Och så är det, ja, det växer riktigt bra här. Dillen är så jättefin också. Så sådde jag också väldigt tätt. Ja, det var toppen det här regnet som kom. Verkligen, ni ser här också. Det är lite skugga här, men det här är alltså rotselleri. Jag tror det här är spagettipumper och ni ser att det är en här som har blivit lite angripen av sniglar. Så den, vi får se om den kommer igång. Det kommer ju nya skott där, eller vad heter det, i mitten. Där är tillväxtpunkten okej. Jag har ju lagt gamla brädor som en kant här i den här parrenrabatten. Och jag brukar titta under de här brädorna ibland här nu för att man kan hitta både ena och det andra. Jaha, ser ni vad vi ser där? Flera stycken. Då ska jag ta fram sekatören. Och så varnar jag känsliga tittare. Tittar vi den här också.
där nere finns det något roligare. Salamander. De är rädda om. Han gömde sig. Och här är det en liten padda, tror jag det är, som bor. Det är nog en hanne. Det är också en salamander. Jag vet inte om det kan vara ungarna som är så här stora nu och gått i land. Det kan vara så. Den är ju inte så jättestor. Jag brukar ju se större annars. Nu har jag flyttat in. Det har mulnat till och det har gått några timmar. Och det har kommit en del regn. Så nu är det inne som gäller ikväll. Jag ska lägga till några saker som jag missade. Jag strulade lite med kameran. Och kameran var inte på när jag trodde det och sådär. Men jag skulle berätta det här om träflisen. Att jag funderade lite på hur grov den var. Och hur mycket den malde sönder. Liksom, om det var riktigt smått eller om det blev lite större bitar. Och när jag då hade såna här lite grövre pinnar. Så blev det faktiskt riktigt grovt flis. Och det tycker jag kan vara bra om man då ska ha på en trädgårdsgång till exempel. Med markduk under så är det ju bra med lite grövre. Och ska man bara mala ner det i rabatten eller så kan man ju ha mycket mindre. Och när man har, om man använder buskar och så här som är mest bara små ris. Då blir det ju naturligtvis fint och då passar det ju bättre i odlingen. Men det där får jag ju liksom prova mig fram lite grann. Just nu så får du åka till hallonen alltihopa tills vidare. Och när det gällde mina små djur under brädorna så måste jag ju säga det att det är ju bara naturligtvis mördarsniglarna som jag klipper sönder. Paddor, grodor och salamandrar är mycket rädda om. Och speciellt kanske salamandrarna. Men paddor och grodor är också väldigt välkomna. Och jag skulle nog vilja ha mera sådana här små vattenhål. Där de kan trivas bra, fuktiga ställen. Så att vi får väl se hur jag utvecklar det hela. Gör jag mer perennrabatter där ut mot vägen så kanske jag också gör en liten damm till. Jag har ju den här lilla baljan här ute som jag kallar det. Men man kan ju göra små vattensamlingar på olika sätt. Vi får se. Jag gillar djur. De flesta. Jag har småkryp också. Men jag tänkte på idag här. Nu börjar tvestjärtarna komma. De börjar bli många nu. De har ju fått ungar. Och de är jag inte så glad i. Jag tycker de kryllar så mycket. Det är så många. Det är lite äckligt. Och något som jag inte tycker om heller. Det är det vi brukar kalla för älgfluga eller hjortfluga. Den har lite olika namn. Den kommer mer fram på hösten när man plockar svamp. Eller lingon eller något sånt där ute i skogen. Då brukar man få såna där som kryper in i hårbotten. Och de flyger ju inte iväg utan de... Ja, men det är nästan hopplösa att få bort. Man får liksom riktigt dra med... Ja, en luskam skulle man behöva ha. De är lite äckliga. Annars så här liksom vanliga insekter tycker jag om. Spindlar också. Det var det om det. Jag har klätt om också som ni kanske ser. Och tagit på mig tängna. Som jag visade i förra avsnittet. Och den var nästan färdig. Och nu så är den helt färdig. Jag har till och med strukit den eller pressat den lite. För att få ut spetsen och sådär. Och jag tycker den är jättebra. Och skön. Lite lagom varm så här när det är lite småkyligt vet ni på sommaren. Då är den här perfekt. Och så kan man ju ta en kofta över också då om man behöver. Så här ser den ut i helfigur. Den är ju då stickad i galesk som är en blandning mellan bomull och ull.
Så att roligt att vara färdig med någonting och kunna visa den. Sen håller jag ju då på med Foxglove som är designad av Kate Davis. Jag har ju stickat minst om det en förut av henne. Jag köpte en sån här, kallar man det e-bok, som man kan skriva ut, och då var det ju flera mönster i den. Så här långt har jag nu kommit, så det är inte långt kvar, ser ni. Det är då Foxglove, alltså, som är fingerborgsblommor. Vi kanske ska ta bort den där. Vi drar ut så. Det är ju, blir ju mindre och mindre här nu upp till jag minskar. Och då liksom drar jag ut kabeln där, så att det går att fortfarande sticka med den här 80 cm långa. Det ser inte riktigt ut som det gjorde på mönstret. Ska vi se vad vi har den bilden. Där. Där var det ju en ljus botten till blommorna. Den börjar med blad nere i vinröda. Och sen så går det upp och blir ljus bakgrund. Och på det här så är det nog två olika gröna också. Jag tror att en ljusare grön nere i de nedersta bladen i det vinröda. Och sen så blir den mörkare grön när den kommer upp i det ljusa fältet. Men jag köpte bara en grön. Och ja, jag kanske skulle ha haft en ljusare, för den syns ju inte så jättebra nu mot det här mörkvinröda, men jag tycker det är okej. Okay. Sen så började jag på med att göra en ljus bakgrund, för jag hade ju köpt det garnet. Alltså det är ju Holst Supersoft alltihopa det här. Och den här heter Nougat. Så jag började med det, och sen när jag då kom in på blomman, då så har jag ju det här till blommorna som heter Allium. Och men då så vart kontrasten så dålig mellan de här. Jag tyckte att jag hade en ganska, att det var en stark rosa färg, men det var inte tillräckligt starkt för att bli en bra kontrast mot den där. Så att jag repade upp en fyra varv, tror jag. Och så började jag om igen med, fortsatte med den vinröda som bakgrund. Så att så fick det bli. Och vi får väl se det färdiga resultatet sen. För sen när den är klar så ska det här ju tvättas. Och nu så tycker ju inte jag att maskerna är så där jättesnygga om man tittar nära. Men det blir ju någonting annat, vet ni, med Holst Supersoft när man får tvätta det. Och jag hade ju inte gjort det. Garnet är ju som lite strävt, så. Och en del tycker ju inte om alls att sticka. De vill att det ska kännas mjukt och så i handen. Men det spelar inte så stor roll för mig. Och nu så, när jag nästan var klar här då, så stickade jag en provlapp. Så dags, ska man säga. Och så har jag tvättat den. Och det här, vet ni, det är någonting helt annat än garnet från början. Det är ju spinnolja i garnet som inte är borttvättat. Och det gör att det blir lite strävt. Men när man får tvätta det, jag tvättade med ett ulltvättmedel. Och sen sköljde jag också i hårbalsam. Och då blev det så här mjukt och gott. Något helt annat. Och det liksom, ja, det smälter ihop mycket bättre då. Man kan säga, om man har stickat lite ojämnt så blir det jämnt och snyggt. Och sen när jag ändå var igång så stickade jag en provlapp till. För att jag tänker ju nu att jag vill sticka mera i Holst Supersoft. Så då stickade jag med stickor 4,5 istället. Det andra är med 3.
och här 4,5. Och då blir den ju mycket längre, ser ni, jag kan jämföra. Det är 45 maskor på bägge. Så mycket skillnad blir det. Vad är det? 4 centimeter i alla fall någonting. Med samma maskantal men en större grovare sticka. För att jag funderar fortfarande på vad jag då ska fortsätta att sticka med det. Att jag har ju köpt till några nystan till utav den färgen. För att jag tänkte att jag vill ha en rosa kofta. Och då tänker jag till det här lite rosa gulliga. Så passar du med någon mer spetskofta. Eller jag har tittat lite på en som heter Ella. Ja, nu minns jag inte designen, men det skriver jag här. Och då är det ett mönster. Ungefär som tängna här nere, va? Så är det ungefär här upp till. Ett stycke ner så. Och sen så är det slätstickning. Så den funderar jag på. Men jag kanske tittar runt lite till. Innan jag bestämmer mig exakt vad jag ska ha för ett mönster. Men någonting lite mer. Då ska det inte vara någon flerfärgsmönster har jag tänkt. Utan då ska det vara någon mer spetsgrej. Så det blir nog nästa sak som jag lägger upp. Och sen tycker jag ju väldigt mycket om. Jag har trasslat in så här i vasen. Tycker väldigt om det, mycket om den här gröna också. Den heter Cloverleaf, alltså klöverblad. Och det är mycket möjligt att jag köper till flera och stickar en kofta även detta. Men det har jag ingen aning om alls vad jag ska hitta på för mönster till den. Ja, så när man blir ju lite sugen. Oj, förresten så tycker jag om den också. Nougaten. För det kan vara bra med någon mer neutral kofta också. Eller med lite mönster på. Flerfärgsmönster. Så att när jag då har tvättat den här. Och om jag då känner mig helt nöjd med den. Så fortsätter jag ju att sticka vidare. Sen har jag ju lite ufon också. Så har jag ju lovat några att jag ska sticka fingervantar. Så att jag måste ju ta tag i dem också. Det är bra att få sånt där gjort som är bortlovat. För då kan man känna sig fri sen att gå vidare. Så man inte känner det där att det ligger över mig. Att det skulle jag ju, jag borde ju och så vidare. Men vi får se. Ja. Den här är det ju en raglan i. I mycket annat som jag har stickat så har det varit ett runt ok. Jag har väl stickat någon med raglan förut tror jag. Den blåa tror jag. Bluebell heter den, va? Den tror jag är raglan också. Men det blir ju ofta ganska bra passform med raglan. Men det kan vara svårare, känner jag, när jag vill hitta på mönster själv, att få till mönstret när man har en raglan minskning, ökning här. Va? Det kanske jag lär mig med tiden också. Och när man tänker det här med passform så skulle jag vilja ge några tips om några podcastavsnitt här på YouTube om stickning. Och det ena är Strick på landet. Handskarn som då består utav Janne och Merete. Och jag följer ju dem. De har lagt ut en hel del, många avsnitt, ja, de är en bra bit över 100. Och Janne Wier då, hon gav tips i ett bonusavsnitt som handlade om konstruktion av överdelar. Och det lades ut den 1 juni i år. Och det var, hon pratade just det här med om att ibland så klagar man på att det var ett dåligt mönster för det var dålig passform på mig liksom. Men då sa hon att jag tittar alltid på designen, hur kroppen ser ut på designen eller den fotomodell eller den bild man ser på det här plagget då.
Hon tittar alltid på den. Ser du ut att vara samma kroppsform ungefär som jag har? Ja, men då passar det säkert på mig också. Och hon sa att hon har mera, kanske lite spetsiga axlar så här. Medan många kanske har mer sluttande som jag har. Och så att det tyckte jag var ett väldigt bra tips. Kolla in hur designen ser ut i kroppen. Passar det på henne så passar det säkert på mig också. För att man utgår ju säkert ifrån sig själv när man designar. Eller någon i familjen eller någon sån här som man kan prova på. Och så. Och sen gör man olika storlekar. Men själva kropps... vad heter det? Ja, formen blir ju ungefär i alla fall lika. Även om man då lägger till olika storlekar. Så det ska jag ta med mig och kolla på. För då vet man att det sitter bättre kanske. Om man har blivit besviken någon gång. Sen så vill jag också tipsa om podcasten Ting jag tränger. Båda de här är ju på norska. Men jag tror ni att ni fixar det. Om man inte förstår varje ord så förstår man ändå sammanhanget. Och Ting jag tränger, det är en tjej som heter Heidi som har den. Och i episod nummer 12, som också faktiskt lades ut den 1 juni i år, så pratar hon lite om en designer som heter Ann Myhre och som kallar sig för Pinneguri. Och hon har bland annat designat den här damejackeloppa, eller loppakoftan eller vad man vill kalla den, som många har gjort och som är populär och som jag också har använt mönstret av när jag har gjort mina hönsestricktröjor. Jag har utgått ifrån dem i alla fall. Och hon börjar ju alltid med att man stickar uppifrån och ner. Och då så pratar hon lite om ett par andra mönster också. Som heter vardagsjacka. Och en annan som heter Åker och Äng. Och bara berättade lite grann hur konstruktionen var gjord här uppe. För att man vill ju kanske att det ska gå ner lite mer här fram än där bak och så vidare. Och det här med förkortade varv och lite så. Så hon, jag blev väldigt sugen faktiskt på att köpa åtminstone den här vävlaxjackan. Det mönstret, för det verkade väldigt bra. Så att där kan du gå in och kolla också på. Om du tycker det är intressant det här med konstruktion och att kanske skapa något eget. Hitta på ett eget mönster. Men då är det ju väldigt bra att få tips ifrån andra. Och hittar man då ett mönster som funkar bra på en själv så är det ju lättare att även gå utifrån det och hitta på eget. Om det nu är hönsestrick eller vad det nu är du vill göra för något. För jag blir mer och mer så här att jag vill gärna hitta på själv. Från att ha varit nästan slaviskt, inte våga avvika från beskrivningen, så är jag nu lite friare och vill gärna testa och göra efter min kropp. Och många gånger, jag alltid ska säga, så provar jag ju flera gånger. Och kollar hur det sitter. Och det är ju speciellt här uppe då. Först är ju det kritiska, ja, det beror på vad man stickar uppifrån eller ner. Stickar man uppifrån så är det ju lättare att se det övre partiet med en gång hur det blir. Stickar man nerifrån, då är det ju först magen som det ska stämma över. Och sen så kommer den här delen här uppe. Så att, ja. Det är lite spännande tycker jag. Att hitta på eget. Sen skulle jag nog inte kunna bli designer. För att det här med att göra olika storlekar verkar helt komplicerat. Det kanske inte bara att lägga till några maskor till på alla ställen. Utan det kanske handlar om någonting annat också. Och då måste man nog läsa på lite mer. Ja. Är spännande med lite utmaningar och sånt i alla fall. Så att det är det som ligger framför nu när det gäller stickfronten. Att göra färdigt den här och sen att gå vidare med någonting nytt. Och det är ju alltid roligt att få lägga upp nytt. Det är kul när det blir klart, det tycker jag också. Men det är också spännande att få prova på någonting nytt. Ja, det var väl det som jag hade tänkt att prata om idag tror jag.
Nu så... Jag återkommer säkert snart igen om en eller ett par veckor. Och då får vi se hur mycket jag har hunnit med och vad som händer här ute också. Och ja, då får ni ju se vad som har hänt här mera utanför dörren när den här nya jorden har kommit. Och när jag har börjat fylla ut där. Ha det så bra. Tack för att du vill titta. Det är jättekul. Och du får gärna trycka på den där prenumerera-knappen om du inte redan har gjort det. Och du kan följa mig också på Instagram och Facebook som I en by på landet. Och även som Siringe växter. För det är där jag lägger ut det som handlar om min försäljning utav plantor och blommor. Ha det så bra. Hej då.